Victor Frisk var precis här och gav mig en ny kamera. Han sa, dina vloggar är alldeles för ofokuserade. Då menar han alltså skärmen. Och jag måste faktiskt hålla med att det känns redan väldigt, väldigt bra. Och vi befinner oss alltså just nu på kontoret. Och här är det, ja, rent ut sagt, High Chaparral. Alltså, idag ska jag ta reda på vad jag ska köpa till honom i julklapp genom att använda andra barn för att inte avslöja för honom vad han ska få. Så man kan säga att jag har gjort det i väldigt god tid. Den här vloggen är ett samarbete med Sirion och det här kommer bli en riktigt sjuk video. Så stanna kvar säger jag bara. För att vi har hyrt in barn. Vi har tagit in barn. Vi har tagit in Fångarna på fortet känsla. Vi har lekrum. Vi har presentbord. Vi har allt möjligt. Vi har ett twisterrum som håller på att arrangeras. Så nu så finns det ju alltså hur mycket leksaker som helst på CD-on. Alltså typ tusentals. Förhoppningsvis kommer vi finna de ultimata julklapparna för barnen. Och kanske något till mig själv. Bajsspelet, ett skitroligt spel. Det här känns som någonting som jag hade kunnat göra. Ja, men gud vad roligt, ser man olika bajskorvar. Ett underbart spel till alla i kiss- och bajsåldern. Vad är detta? Jag tänker att kidsen vi har dragit hit får lära oss lite. Jag hör kidsen och jag har precis kommit på en idé att vi ska göra en liten synk med dem. Just vi synkar hela showen. Det här blir kanon. Frågan är om man i ett annat liv är lekledare eller barnprogramsledare. Jag tror inte att jag är en leksaksexpert. Jag brukar inte leka med leksaker, men min lillebror gillar leksaker. Så jag tror att jag har koll på läget. Jag har valt jättemånga leksaksaffär. Och jag har Mario röster och det är bla bla bla. Det är så här, var det Mario? It's me, Mario. Jag är expert på leksaker, jag är expert på plära. Jag ska jobba på leksaksaffär när jag är vuxen. Med Tor, vår gamla förskolevän. Hej, vad kul att ni är här! Tanken med att ni är här är för att ni ska hjälpa mig att hitta den perfekta julklappen till Arnold. Men jag tror att först måste vi byta om. Ska vi gå in i maskeradrummet? Ja! Ja! Bra! Nu! Ja, först! Ja! Som ni ser så finns det inte bara leksaker, det finns mycket utklädningskläder och pyjamashjältarna. Det är faktiskt en favorit för honom. Så jag tror jag väljer det här som julklapp till honom. Så har alla hittat någonting att ha på sig? Jag har tagit den här peruken, men vi har en grej till dig också. Vad ska jag ha den? Ja, ja, men tack, då tar jag den, det blir perfekt. Jag har ingen. Okej, så där vi övar lite för Halloween då. Vad ska ni göra på Halloween? Har ni planer? Ja, jag ska klä mig till Harry Potter. Jag ska ha lite blåmärken. Ja, det är bra. Åh, oh, wow. Du var ju snygg i det här. Alltså, jäklar. Du har fått en väldigt snygg. Jag är ett bi. Ett pratande bi. Sådär, nu är det dags för något jättesvårt. Jag ska försöka få er att sitta still. Men det är dags för den första tävlingen. Oj, vad fin du är, Penny. Jag sminkat mig som mamma, alltså som en clown. Oj, oj. Tyckte en barn var mycket jobb. Jag tar tillbaka allt jag någonsin har sagt. Okej, så vi har ju en liten tävling idag. Men, oj, jäklar. Oj, den första tävlingen är alltså det gamla, härliga, legendariska spelet Jenga. Det här var, gjorde vi på min tid. Så jag vet inte riktigt ifall att kidsen där inne någonsin har sett ett sånt här torn. Men vi får hoppas det. Första uppgiften för mig blir att försöka bära in det här utan att det ramlar. Skulle vikta här lite närmare. Alla måste sitta ner. Kolla nu. Jag visste att det här är inte kul. Vet du vad? Det här är en tävling. Den som kommer klara det här bäst. Hallå, nu vill jag få av den här sminket. Till annars kommer jag tappa det här. Hej!
tävlingen idag. Vem kan bygga upp tornet snabbast? Hörrni, vet ni vad? Det låtsas nu att ni redan har byggt upp de här. För vi har gjort sådana med på matlagningsprogram på tv när de har förberett redan. Så vi tar bort det här och så säger ni inte till någon att vi fuskade. Okej. Men jag måste ändå bygga, det är jättekul. Nej, de köpte inte det alls. Bästa är att vi har fått dem från dataskärmar. De sitter ju och gör handarbete nu. Vad ska ni göra för att vinna mot tjejerna? Förstöra tjejernas grejer för att de förstörde våra när det är Tico. Ja! Han ska bli typ Star Wars nu! Hallå, vad kallar du dig? Vem vill ha flest leksaker? Ja! Exakt! Då gäller det att, ni vet hur man gör, då ska man få ut en sån här. Ja, det här jag gjorde jättekul! Utan att det välts! Exakt! Så ni börjar, ni på lag. Så ni tar ut en och sen tar ni ut en. Okej. Okay. Okej. Okay. Hur viktigt är det att vinna? Det är så viktigt att vinna. Vinna! Varför? För att då kan man reta sina små syskon. Oj, oj, oj. Så ska du lägga den högst upp. Jaha, ska man. Det visste inte jag. Du kommer inte att göra det. Nej. Ta lite lugnt, ta lite lugnt. Jag blir alldeles stressad. Jag ska vara tyst. Jag ska inte säga någonting. Åh oh, nej, det kommer att förstöras. Ska man ta där uppe verkligen? Ja, annars blir det låsa ju allt. Okej, okay. Okay, just det är din tur nu. Och dra. Penny, förlåt. Ja, nej. Är det sämt? Du kan känna lite, du kan känna. Ta den längst upp från du inte. Nej, inte den. Okej, för där lägger man på. Det är gamla bimamma surrar. Vi får hjälpa varandra. Din bimamma! Det är tråkigt. Jag är den bästa du vet. Jag gör alla hådor till alla som du vill. Peppa kompis. Kör till mamma, kom igen, kör! Nej, så vi att vi precis ska börja spela spelet. Tror ni att ni kommer vinna mot tjejerna? Ja, jag är ju redan förlorad. Nej, säg jag försökte ju göra, alltså det kändes bra när tornet väldigt, men jag sticker ut om alla lite. Jag sa såhär, kom igen då, kör! Kör som alla, kom igen, kör! Alltså det är jättebra att sticka ut folk. Det känns väldigt bra att tornet välte. Så vi vann. Boom. Är ni taggade för nästa tävling? Ja, det är vi. Vi är taggade. Ja. Och vi kommer vinna om vi tjejerna. Ja, vi kommer vinna. Jag är också jättelig. Jag kan nästan gå ner i spagat. Ja, det är bra. Oj, oj, oj. Så det är så. Har ni hört talas om Twister? Ja. Nu ska vi ta revansch. Alla är väldigt taggade på att vinna, tror jag. Vet inte riktigt om de har förstått allting. Men det hänger väl ner på mig. Oj, vad händer? Jag kommer snurra på den här. Så ni ställer er i varsitt håll. Tjejerna på en sida, killarna på en sida. Vi kommer vinna! Tjejerna slag. Höger fot på röd. Exakt så. Tonala, killarnas lag, höger hand på röd. Höger hand, Tonala, den där handen, den andra. Men Tonala, den andra säger jag. Så bra. Ja, det är bra. Nu ska vi köra vänster fot på vilken ni vill. Vad är det? Du måste ha kvar. Det viktiga är att det ska vara kul. Bra! Kolla! Kolla vilken pose han har, Tamala. Han har landat. Nu är poäng för tjejerna. Du skämtar ju med honom. Okej, förlåt. Ni har varit så himla... Duktiga, så ska vi gå hem nu. Det vill jag inte. Nej, du får stanna hur länge du vill. Vet du vad? Ni kommer få gå ut nu i stora rummet. Och så kommer vi förbereda lite. Sen ska ni få... Oj. Det är lättare att styra Arnold än de här. Okej, nu gäller det så här. Ja, stopp. Okej, vet ni vad?
sista utmaningen och det viktigaste för idag. Vet ni vad ni har lovat mig? Vad? Välj presenter till Arnold. Precis. Jag tror jag vet exakt vad Arnold vill ha. Så att innan ni väljer en present till er själva. Hur många år är han? Han är 3. Jag tror att vi kommer hitta den perfekta julklappen. Okej, klara, färdig. Här har jag liksom gått runt och trott att jag har extrema mängder med energi. Bara, nej. Jag tog Duplo för att Arnold kanske inte får leka med smått Lego. Så då tog vi smått Lego. Jag tog det här till Arnold för att han gillar babblarna. Okej, okay, ska vi se en andra grej? Yes. En bamsepysselbok. För jag har fan med att jag sett honom att han gillar att pyssla. Och sen har jag... De här, som jag fick syn på direkt. Här är en bebiselefant. Och det känns jätteorimligt att en bebiselefant är mindre än en zebra. Okej, berätta. Vad har ni valt till honom? Jag gav vi 5 myror i mycket mer än 4 elefanter. Med bokstäver. Till Arnold. Jag skriver det. Jag har valt med Dubai-spelen. När jag var liten var det min favvis, fast nu inte. Och inte... I kiss och bajs åldern, men Arnold kanske är det. På riktigt så tycker jag faktiskt att det är en väldigt bra idé att ta barn som hjälp för att köpa presenter. Det här är ett genidrag skulle jag säga. Okej. Just nu är jag väldigt nöjd med ett barn. Men hörni, det här har varit en underbart rolig eftermiddag och jag känner mig... väldigt rik på information inför julen och jag hoppas att ni har fått lite tips. Så att gå in här nere på länkarna så hittar ni allt som Cilla och det finns ju som sagt tusentals saker. Hoppas.